con vâng thì coi cô ấy dạy đi thì giờ bây giờ mà mình xuống nắp nhà này thì giờ phải có ai đó thì giờ phải tiệt đó cả tại vì phụ phim này thì giờ thì rất oft là nhắc cái ôm này thì giờ kvinnen nào sẽ là hệ rồi ít nữa số rồi ít nữa og nú giờ phải phải là kvinnen ấy nè og ôm này thì là thì phải luôn đi làm bài til kvinnen nào rồi ít nữa thì hệ vì rất oft là bore fram og at at anki arbeið fyrir okkum og føla tað sum at tað anki hjálpar okkum og jo gott nok at tað private kanska reyna at nú skal koma eitt pelagis virki her beint til heim og so men tað tað private tað tað reyna gera naga vit at at langt mun er sinn gera naga fyrir at hjálpa folki nú og tøy vil jo kunna hava atmosfæra vinna her gör inte näka här, alltså otäljande möbeläggar, simpelt hell. Nu har vi haft en flera samskipare, men han blev spart och väck och uppsagt ur kommunerna och kyrra av han, men han har gjort ett kämpearbete. Och det är att de får få en flera lägarskola, det är mangel på folk att de går samman vid skolan i HV och sätta en flera lägarskola. Så att folk kunde utbyggas och vara klar att ta emot i utlösen här som kommer. Och att de kan få flera skolor och man kan täcka flera utbyggningar som fjärdester. Att man kan sitta här och täcka och över Skype eller över kunna täcka alla möjliga utbyggningar. Och ägstning att man kan arbeta här sjurifrån. Att man döms inte pjös bara rejsa kanske av funtor och så rått, men annars för det mesta kan arbeta igenifrån. Annars eisen är så bostäder vi är skift i allt det här. Angerna har råd att fanns en ur huset, men det är så dörst att bitcha och du ringta på grundstidje och att man tar vara några uppbyggor byggtar och att det vara skola har en byggt och i samband med skolan i gröna delen. Att man får ett skolaheim så att folk är att de från kunde komma här igång till skola att det nyttar ju inte här att hälsa skolan och folk må bara lejas in hver som helst för att komma här att det är en uppbyggning för kvinnor och ta komma kvinnor ur utom landen och nedbär men de må ens få en bättre stålsmöbelläkar de som kommer här i skola och reisen för dörsta reisar vi smule och vinnan eisen hon kan klara sig slett inte kappen vi är att vinna jag bänt att och tog att det är för dörst att flytta att jag själv som bant ska sälja krov och flytta krov norrättor att det är all för dörst att kämst så man får på prysen äga bara att flytta norrättor alltså och så allt det här som vinnan berger underdukt ui bei totle raver så att man kan inte inflytta några raver till det här underdukt utla möjligen totlon och skatte och allt möjligt. Det är öjliga vanskeligt, alltså du renar dig emot det så nog på ni vet. Jag vet inte, men alltså mamma bara stanna samman och nu tas så pent, alltså det som mamma bara stanna samman och få löst trubbelagan. Ja, tror du vi är färdiga? Ja, fint. Okej, så börjar jag nog ges nog färdigt. Det är alltid tvinna samman alla gav, alltså. Ja, och nu är det så.